Ett problem i sammanhanget är att det kan finnas en brist på förvarsplatser i förhållande till det antalet människor som vi har i Sverige. Och därför har regeringen nu startat en förvarsutredning som sitter och tittar på omständigheterna kring när man tar in människor på förvar och antalet platser och också den här frågan om hur man använder häktesplaceringar. Men jag vill gärna understryka att det kommer nog fortsättningsvis vara så att om människor är våldsbenägna och utgör ett hot för andra människor så kan häktesplaceringar bli aktuella eller om man har brist på förvarsplatser i övrigt. Det har ju då kommit internationell kritik, inte bara från Amnesty utan även från FN mot häktesplaceringar. Anser du att ni lyssnar på den här kritiken? Det är viktigt att komma ihåg att vi lyssnar naturligtvis alltid på de synpunkter som kommer in. Men för de människor som får avslag på asyl så måste det också finnas en slutpunkt och det är att människor återvänder tillbaka. Även självmordsbenägna och hungerstrejkande människor så sätts i såna här häkten avsedda för kriminella. Vad tänker du på det? Viktigt att komma ihåg att i första hand så använder vi förvarsplaceringar och förvaringar för fängelser ska inte heller vara det. Jag tolkar det som att du anser inte att de här häktesplaceringarna strider mot mänskliga rättigheter. Nej, jag konstaterar att förvarstagningar som sådana strider inte mot mänskliga rättigheter.